Filippa Fält här, Armémuseums egen reporter i hetluften. Rapporterar direkt hem till er om de riktigt gamla nyheterna. Jag befinner mig idag i ett vintrigt Stockholm året 1701. Och det har gått rykten här i stan bakom mig i flera månader om att den svenska armén har vunnit ett stort slag borta i Narva, alltså i Estland. Spännande. Men är det sant? Ja, det kan man verkligen fråga sig. Ja, det här ska vi ta reda på idag tillsammans. Det är informationsträff borta i kyrkan, någon form av pressträff tror jag. Och vi ska gå dit och höra vad som faktiskt har hänt. Ursäkta, får jag ställa några frågor? Ja, du är alldeles för tidig här. Jag har ju inte börjat än. Du stör mig faktiskt. Ja, är det inte här det är pressträff? Prästträff, ja. Jo, det kan man ju säga. Jag är präst och vi träffas ju här nu, ja. Ja, vad vill hon då? Nej, men alltså, menar pressträff för pressen? Alltså för oss journalister? Ja, strunt samma. Kan du berätta någonting om slaget vid Narva? Ja, men det är klart jag kan. Det är ju precis det som jag ska berätta här nu för hela församlingen. Ja, hur den svenska armén vann mot den jättelika ryska armén. Ja. Ja, det är alltså ryssarna som är fienden. Spännande. Ja, jo, det var ju 80 000 ryska soldater mot blott 8 000 svenska. Ja, och konungen, vår modige Karl, han red i främsta ledet. Ja, då är det klart att vi vann. Så kungen själv var alltså med ute i fält. Ja. Men det där med 80 000 ryssar mot 8 000 svenskar, alltså stämmer verkligen det? Jo, men det är väl klart att det stämmer ju. Det står ju här. Det här är sanningen. Ja, titta här bara. Kort och sannfärdig berättelse om den gloriöse och i mannaminne oförliklige seger varmed den allra högste Gud den 20 november haver behagat välsigna den kungliga majestät av Sveriges rättmätiga vapen emot det trolöse fienden tsaren av Moskva. Alltså, jag tycker att det var lite väl långt för att vara någonting kort det där, men jag har alltså läst på Wikipedia att det var 37 000 ryssar och 10 000 svenskar. Men är du verkligen helt säker på att det där stämmer? Ja, det där Wikipedia låter... Jag känner då ingen här Wikipedia. Jag skulle inte lita på det. Nej, den sannfärdiga berättelsen, den är här. Ja, det är klart. Man ska ju inte tro på att man läser på Wikipedia. Det har han ju faktiskt rätt i. Ja. Men hur kunde svenskarna vinna då? Om de nu var så få? Ja, men med Guds hjälp förstås. Mycket enkelt. Gud sände ett fruktansvärt, enormt snö och väder rakt i ryssarnas ansikte. Ja, jag tror ju att mina egna små förböner hjälpte vår konung att vinna slaget. Ja, med Guds hjälp då förstås, ja. Mm. Och de hade alltså tur med vädret, där ser man. Men berätta mer. Ja, krigsbytet, det var ju enormt. Ja, vänta här så ska du, jag har det här. Nu får vi höra. Ja, och det ska visas upp i staden, det här krigsbytet, så småningom. Men jag har, nu ska vi lyssna noga här nu. Ja, 145 helt nya kanoner. Nya kanoner alltså? 28 metallmörsare. Metallmörsare. 4 haubitsar. Fyra haubitsar. Men nu får hon sluta avbryta. Jag kommer ju av mig här. Var var jag någonstans? Ja, 6 par pukor. 151 fanor. 20 standard. Hopp, tsarens kvarlämnade fältkassa. Och fältkassan också. Spännande. Mer då? Mer, ja. Det här var väl mycket nog. Ja, jo, krigsfångarna förstås. De ryska krigsofficerarna. Ja, det är ett slags krigsbyte kan man säga. Ja, de tog vi ju hem till Stockholm. Ja, nej men nu får det vara slut på den här pressträffen. Jag måste ju koncentrera mig här på min gudstjänst och allting. Ja, ge sig iväg nu. Bara en sista fråga. Var är den svenska armén nu? Ja. Nej, men inte vet jag. De är väl en arv eller någonting. Jag ser så jagar sig iväg här nu så jag får koncentrera mig. Adjö.
Så armén är alltså kvar i Narva som det verkar. Och det här innebär ju att jag får ge mig ut i fält igen. Spännande! Ja, det var för den här gången. Er Filippa Fält. Snart i fält. Åter med de nya gamla nyheterna.